låter inte bra med här. Men han går på halva den här hissen. Det tar lång tid, det är långsamt det här. Ska åka ner med en lilla? Den snabbare. Nej, den också sa det. Nej, jag kör två vidare. Okej. Sankt Eriks hiss. Den stora hissen. Kör för knappar. Gustav Lagat, backen 1 i Lilleholmen, Stockholm. Knapparna fungerar som ordningsvisare. Långsamma hissar. Sliten hiss. Here it goes and...